Hej, jag heter Katja. Jag jobbar som ledare för en serviceenhet inom krafttransmission. Som en nyutexaminerad ingenjör så ville jag jobba på ett teknikdrivet företag som jag såg hade lösningar och jobbade med nya lösningar som med att bidra till en ännu bättre värld. Jag jobbar i ABB för att ha fått fantastiska möjligheter att jobba med projekt som jag tycker är väldigt kul. Och har förmånen att jobba med både inspirerande och väldigt kompetenta kollegor. Om du vill jobba på en internationell erkänd teknikföretag med fantastiska möjligheter för en spännande karriär så bör du söka jobb hos oss.